Det är en forskning. Det är Uppsala Nya Tidning som redovisar en forskning från universitetet där som säger att om man är vaken ett dygn, redan då så ser man förändringar i kroppen. Fettvävnad kommer fram, muskler bryts ner och man riskerar att bli mycket tjockare. Det här är precis så som det är. Och efter bara en sömnlös natt alltså? Ja. Så om man har jobbat nyhetsmorgon 18 år är det ju inte så konstigt att det går åt pipan ibland. Det är därför man måste ställa upp i vissa danstävlingar så där emellanåt. Jo, det kan gå upp och ner. Men man måste sova för att hela kroppen ska funka bra, ja, om man bryter ner käket på rätt sätt.